Hej, hej! Nu står vi på Hantverkargatan. Vi befinner oss i centrala Gävles västra delar. Efter den här gatan har jag bott under större delen av mitt vuxna liv. Och de här kvarteren, det är några av mina favoritkvarter i Gävle. Och nu tänkte jag ta er med till ett av mina absoluta favorithus här. Nämligen längst ner, som inte är Hantverkargatan utan Engelbrektsgatan 1. Ja, då är vi framme. Här har vi det här huset i kvarteret Sturen. Uppfördes precis i början på 1950-talet av HSB. En av deras egna arkitekter ritade, M. Magnusson. Och då kanske somliga av er funderar på, vad är det då som gör att det här är mitt favorithus? Det här tycker jag är så fint för att den här bostadsrättsföreningen som äger huset, BRF Västermalm i Gävle, har verkligen månat om huset och karaktären på den här 50-talsarkitekturen. Väldigt många originaldelar, i princip de flesta då, är bevarade. Vi har en väldigt speciell fasadputs, mörkgul med det här slagkvistade strukturen. Och den bryts effektfullt med de ljusare, släta fönsteromfattningarna. På vardera gavel så finns burspråkspartier i alla våningsplan med kvaderindelad puts, också i den här ljusare kulören. Som ni ser så har de också underhållit sina originalfönster under alla år. Det är sidhängda träbågar som möts utan en fast mittpost. Trapphusen markeras med större enluftsfönster med det här smidesgallret framför. För några år sedan så lade föreningen också om sitt tegeltak, rött tegeltak. Vi kan gå och titta på baksidan lite grann också. Ja, nu ser vi huset från baksidan här, den sida som vetter ut mot stadsträdgården. Och det jag tycker är väldigt fint på den här sidan, det är de här till största del indragna balkongerna. Man kan också notera att takfoten är öppen med synliga taktassar. Vi ska också titta på en detalj som jag tycker att man kan lägga märke till när man tittar på hus i stan. Det är nämligen om ett hus är tilläggsisolerat eller inte. Vi kan gå närmare så ska vi kolla på det. Jo, men här ser du att fasadputsen går i liv med sockelputsen. När en byggnad tilläggsisoleras så ser man ofta ett utskjut här med tilläggsisoleringen. Vilket såklart också påverkar hur långt fönstren dras in och även anslutningen upp till taket såklart. Också blir det ju en påverkan kring portar. Det är en väldigt bidragande faktor också till det här husets höga kulturhistoriska värden. Som ni ser så markeras portarna också med de här portalomfattningarna i ett gjutet material. Tyvärr så är originalportarna bytta. Jag tycker det verkar som att det är samma slags sjuka som drog fram under 80-90-talet vad gäller portar som vi idag har, vad gäller fönsterbyten. Många originalportar byttes då. Originalportar i trä byttes till portar i aluminium som här. Och det skämmer ju en hel del. Idag ser vi ju många gånger när de här portarna inte går att underhålla så är det många fastighetsägare som byter tillbaka till något som passar husets stil mycket bättre. Något i trä. Och det är ju alltid väldigt roligt att se, för det lyfter en hel fastighet kan jag tycka. Ja, men vi knyter ihop påsen. Man kan säga så här. Det är de små detaljerna som gör helheten och den här fastigheten tycker jag är ett väldigt bra exempel på när det stämmer. När man har alla små detaljer som liksom binder ihop och ger ett hus ett högt kulturhistoriskt värde. Och den här bostadsrättsföreningen, de är ju väldigt medvetna om sin fastighet, men även om sin
trädgård som de har här. Pratade just med en boende som berättade att de klipper halva gräsmattan och låter halva växa för pollinerarnas skull. Det är ju ett fint drag också.